tror att den gröna gruppen kan stå för, den gröna rörelsen kan stå för mer hopp för framtiden. Därför att jag tror att det är mycket den oro och det hot om framtiden som skapar den här, de här högerkrafterna och gynnar dem. Sen är det också så att jag har under hela mitt tid som politiker jobbat för demokrati, med deltagande demokrati, öppenhet mot korruption och transparens. Och det är också helt nödvändigt att göra på Europanivå. Det jag kan göra mest nytta, det är inom migration kanske, och just då också de globala rättvisefrågorna. Att koppla det samman. Vi har ju en situation i Europa där de främlingsfientliga krafterna är väldigt starkt på frammarsch i flera länder, i många länder. Så vi måste jobba på två fronter. Att faktiskt se till så att människor kan bo kvar i sina länder, de som vill det, men de som kommer till oss ska vi vänligen ta emot. Det är också ett sätt att komma till rätta med den främlingsfientlighet som sprider sig runt omkring. För mig är ju klimat och jämställdhet väldigt intimt sammanlänkade. Klimatfrågan och jämställdhetsfrågan har väldigt mycket gemensamt eftersom att det inte händer speciellt mycket på det här området. Och de är så här förutsättningar för vårt liv på den här planeten. Jag säger att 42% av Sveriges råoljeimport kommer från Ryssland, så brukar folk haja till. Jag tycker att det blir väldigt tydligt nu under det senaste året vad alltså, kränkningen av mänskliga rättigheter i Ryssland, fängslandet av oppositionella, hbtq-personer riskerar att förlora vårdnaden om sina barn, och varför gör inte EU och Sverige någonting tydligare än vad vi har gjort hittills? Jag brukar säga att EU är som elektriciteten. Om man använder den väl så kan man ju få ljus och ganska bra liv. Men om man använder den fel så kan man ju bränna sig. Och då är det så här, för mig då till slut är det migration, diskriminering, integration och jämställdhet. Det blir de fyra pelarna som jag vill helst jobba med. Och lite senare på den resan så kom vi till Libanon. Där jag fick med att besöka flyktinglägret Shatila. Och det var där jag första gången fick se den misär som jag förstår att man trotsar Medelhavets vågor för att fly från. Och därför blir jag så frustrerad när vi lägger skattemedel på att skicka ut patrullbåtar som försöker stoppa människor från att fly från detta helvete som vi har varit med och skapat. Så därför är de två viktigaste frågorna för mig är dels klimat och dels migration. Vi står inför en rad vägskäl. På klimattoppmötet i Warszawa så släppte IPCC en ny rapport som sa att tvågradersmålet är endast nåbart om vi har substantiella minskningar av utsläppen innan 2020. Är dels migrationsfrågorna, att det ska vara möjligt att ta sig till EU på ett säkert sätt för flyktingar och att gränserna helt enkelt inte ska vara så höga murar. Men också hur minoriteter behandlas inom EU. Det är att vässa EUs kemikaliepolitik. Där fler ämnen behöver utredas och undersökas. Idag är principen i Sverige, liksom i resten av EU, alltid tillåtet tills det är bevisat farligt. Den är kanske väldigt omiljöpartistisk, men det är ekonomin. Jag jobbar som tjänsteman, jag vet att hur dåligt skött ekonomin är i EU, och det finns mycket där att förbättra.